Hallå, hallå! Nu ska jag berätta för er vad jag var med om i slutet på augusti. Det är snart en månad sedan. Och det var ju som så här att första dagen på min semester så spräckte jag en vadmuskel. Och det gjorde oerhört ont och det hördes någonting otäckt också när det hände. Så att man blir ju liksom rädd då att det kanske är hälsenan och så, men... Jag ringde dagen efter då till vårdcentralen och fick prata med en sköterska, men jag fick ju inte komma dit där. Nej, för det var ju bara en muskelbristning, tyckte ju hon då. Så frågade hon ju då, är du blå på benet? Nej, det är jag inte, sa jag. Ja, men då är det ju ingen muskelbristning, då är det ju en muskelsträckning, säger hon då. Så att ja, jag fick ju inte komma dit, så att de två första veckorna på min semester då var ju inte så kul där i augusti. Men sen tredje veckan där, några dagar innan jag skulle börja jobba där igen, så var det ju som så att jag tyckte att det började göra ovanligt ont. Så då ringer ju jag till vårdcentralen och ber att få komma till en läkare. Och den sköterskan då som tog emot det här samtalet, hon var ju fruktansvärt otrevlig då, va? Jag berättade för henne då vad som hade hänt. Och då liksom började hon skrika, nästan alltså, ja, som en riktig ragata helt enkelt då, va. Ja, jag tänker inte ge dig någon tid till en läkare, för att du kommer inte att få någon hjälp, sa hon då, va. Ja, fast det är ju inte du som bestämmer det om jag får hjälp av en läkare eller inte, utan det är ju läkaren själv i så fall, va. Men har man kommit till en läkare så får man ju oftast hjälp, va. Åtminstone har jag fått det. Och sen så sa jag ju till henne då att jag vill gärna ha en tid till en läkare eftersom jag vill komma till röntgen. Så att det inte är något allvarligt med hälsenan eller så. Nej, du kommer inte att få hjälp av någon läkare, utan du ska ju till sjukgymnasten. De har ultraljud så att de kan kolla igenom då benet och det. Ja, men jag vill nog faktiskt ha en tid till en läkare, säger jag då, för att... Jag tycker att det känns bäst för mig. Ja, men du får ju ingen hjälp av någon läkare, fortsätter ju hon att skrika då. Sen höll vi på så fram och tillbaka i 5 minuter ungefär. Till slut då, när vi hade hållit på så lite då, va. I de här 5 minuterna ungefär, så säger hon så här. Misstänker du någonting annat kanske? Misstänker du att du har haft en propp i benet? Nej, jag misstänker ingenting, säger jag då. Jag vill bara ha en tid till en läkare så att jag kan få komma och röntgas. Så det inte är fel på min hälsena. Ja, men du vet, proppar kan man få i benen och det känns inte så mycket. Nej, men då är det ju helt klart ingen propp jag har fått i benet, säger jag. För detta kändes väldigt, väldigt mycket och det gör fruktansvärt ont fortfarande efter 3 veckor. Så att jag vill ha en tid till en läkare, säger jag, så att jag kan få komma till röntgen och bli ordentligt undersökt och så av en ortoped eller vem det nu är som gör så. Ja, men du ska ju inte tro att du får någon tid hos en läkare, säger hon igen då. Ja, i stort sett faktiskt just nu så skiter jag i om jag får hjälp av en läkare eller inte. Men jag ska ha en läkartid i alla fall, säger jag. Så får läkaren då avgöra om jag ska ha någon hjälp eller inte. Ja, för du kommer ju ändå inte att få någon hjälp, säger hon då. Då börjar hon resignera lite och så säger hon så här. Men jag kan ge dig en tid. Den 24, en fredag var det. Det var tredje veckan på min semester, en fredag 7:15 då. Ja, men vad bra, säger jag. Då tar jag den tiden. Ja, men du ska ju inte tro att du får någon hjälp, säger hon då igen. Och innan jag lägger på luren då så svarar ju jag henne. Ja, men det är inte du som bestämmer om jag ska ha någon hjälp eller inte, utan det är jag. Ja, men du kommer ändå inte att få någon hjälp, säger hon, så lägger hon på luren. Och då hade ju jag hunnit bli ganska så arg och irriterad på den här sköterskan då, va? Och ledsen för den delen också, att man ska behöva sitta och kämpa i telefonen för att få en tid hos en läkare när man har en muskelbristning i benet som gör jätteont och man knappt inte kan gå då, va? Men i alla fall, jag gick till den här läkaren och jag fick jättebra hjälp. Jag fick komma ut till lasarettet och det var ju då bara en muskelbristning.
Så att nu har ju det blivit mycket bättre och jag kan ju gå normalt igen. Men jag blev så arg och ledsen och besviken på den här sjuksköterskan och hennes bemötande faktiskt. När jag ringde till vårdcentralen så att jag anmälde faktiskt henne då till patientnämnden. Jag har inte hört någonting än så jag vet inte hur det har gått med det. Men jag tycker att det är det enda rätta att göra, va? Sen får ju det gå hur det vill, va? De har ju sina såna här som hittar på och säga saker då. Chefer och med det ena och med det andra. Och släta över att jag har blivit dåligt bemött kanske när jag ringde dit. Men jag har i alla fall visat min åsikt och jag har anmält den här sköterskan till patientnämnden. Och det tycker jag att fler ska göra om de blir dåligt bemötta när de ringer till en vårdinrättning. Eller om de blir dåligt bemötta när de är hos en läkare eller om en sköterska då på plats är otrevliga emot dem. Det finns ingen anledning att bete sig så. Vi betalar skatt. Vi betalar avgift när vi går till den här vårdinrättningen. Så att när det gäller hälsan då, oavsett vad det gäller för någonting, så är det jätteviktigt att vill man ha en tid hos en läkare så ska man få det. Det ska inte vara några problem liksom. Men sen sitter det en liten sköterska då och ska spjärna emot då, bara för att det var jag som ringde då, va? Inte för att jag gör filmer på YouTube nu utan för att hon och jag har bråkat förut då. Men jag anser att en sjuksköterska på en vårdinrättning, på vårdcentralen i Karlskrona, när man ringer dit till exempel, de ska bara säga ja visst. De ska hålla käften och lyssna på vad jag säger och ge mig en läkartid. Så enkelt är det. Men tyvärr så är det ju så med många inrättningar här i Sverige. Det var senast en idag som berättade för mig hur illa bemött han blev på Arbetsförmedlingen. Där blir man också illa bemött i en myndighet, tror jag. Jag är inte säker, jag vet inte, men jag tror det. Jag vet, det finns personer som polisanmäler olika saker. Jag behöver inte gå in på vad det är. Jag har aldrig behövt polisanmäla någon, men jag känner folk som har polisanmält här i Karlskrona då. Och de har blivit fruktansvärt illa bemötta då, både via telefon och på plats på polisstationen när de har ringt. Eller varit där och polisanmält någonting. Och även samma person då har blivit illa bemött på socialen. Och det är också en sådan inrättning där det är väl en viss del av serviceyrket där. Man ska vara trevlig. Men nu för tiden här i Sverige så förstår inte människor att de ska vara trevliga mot de som kommer dit till sådana ställen då, oavsett vilket utav dessa det är. Det är nästan som att de har satt i system att vara otrevliga mot nästan alla människor. Oavsett om man ringer dit eller går dit och är där på plats. Och det är ju fruktansvärt att det ska behöva vara så att det har gått så långt att vi svenskar ska behöva drabbas utav detta. Att svenskar sins emellan kan vara så otrevliga mot varandra när man ringer och ber om en läkartid till exempel. Det är lika illa om någon polisanmäler någonting och blir illa bemött. Man polisanmäler ju inte för att det är kul, kanske då, va? Utan man polisanmäler då av en anledning. Jag ringde ju och bad om en läkartid och pratade med den här otrevliga sköterskan då. För att jag hade väldigt ont. Kunde knappt inte gå. Jag vill inte säga att hela min semester blev förstörd. För det blev den inte. Jag har haft en fantastisk semester faktiskt. Väldigt roligt har jag haft. Det var väldigt jobbigt när man skulle gå ut överhuvudtaget. Det gick inte så snabbt så att säga. Men som tur är så är jag ju återställd nu. Men jag tycker det är fruktansvärt att man ska bli så illa bemött när man ringer och ber om en läkartid. Det är under all kritik. Det finns många som jobbar på alla de här myndigheterna eller företagen då, eller inrättningarna eller vad man ska säga, som borde gå en liten charmkurs. Så att de lär sig att
vara sociala och ta folk på ett bra sätt. Ja, jag vet inte riktigt mer vad jag ska säga mer än att fuck you, sjuksköterskan som svarade i telefonen när jag ringde. Men då har jag i alla fall fått säga min hjärtas mening om vad jag tycker om detta. Så är det så nu att ni blir illa bemötta när ni ringer till vårdcentralen eller någon annan inrättning, vilken den är, ta alltid reda på vad man kan anmäla den personen för någonstans, för att vi måste faktiskt få ett slut på det här. Och ja, det är ju på det viset det är. Tyvärr är det på det viset det är. Tack för mig. Hej då.